Det har kommit uppgifter om att Svarta havsflottan medvetet ska ha använt kemiska vapen. Det mot ukrainska styrkor i Cherson-regionen. Det är tankesmedjan ISV som skriver det här i en rapport. Joakim Paasikivi, det ska då handla om något som kallas för K51-granater. Vad är det? Alltså de uppgifter som talar om den typen av granater, alltså det är tårgasgranater eller det som, jag vet inte vad det heter på svenska, riot control gases, olika peppargas eller tårgaser. De är ju alla tyngre än luft också, så det gör att släpper man de här granaterna så sjunker ju det ner till botten på skyttegravar och annat. Men trots att det då är icke-dödligt så är det fortfarande förbjudet enligt kemvapenkonventionen. Man får använda det just i uppror. Polisen får använda det civilt därför att det är helt andra förhållanden. Men det här är olagligt att använda. Sen har det ju förekommit uppgifter tidigare i kriget om gas. Men jag har inte sett några trovärdiga källor, tycker jag, som säger att man skulle använda nervgas eller de här riktigt obehagliga gaserna. Det är möjligt att det har gjorts, men jag har inte sett det belagt. För så fort man hör om kemiska vapen så får man ju en dålig känsla i magen. Finns det risk att det kommer användas i större utsträckning? Ja, än så länge har vi inte sett det. Alltså, det räknas ju som ett massförstörelsevapen. Och här har ju väst och USA i synnerhet varit väldigt tydliga med att det är inte acceptabelt att använda massförstörelsevapen. C-stridsmedel, alltså nervgaser eller annat. På samma sätt som biologiska vapen eller kärnvapen. Det är ju de som räknas in i den kategorin. Det skulle vara ett kraftigt eskalerande steg. Alltså att då skulle konflikten bli något helt annat om det används. Det har ju använts i Irak. Irakerna använder det mot kurderna och så vidare. Men här har vi då ännu inte sett det. Och jag är tveksam till om det skulle komma.